det låg väl i korten att om åklagaren väl valde att gå vidare här, så var Alexander Ernstberger, Allras vd och grundare, en av personerna som låg illa till inför att bli häktad. Och det hela handlar om att Allra misstänks ha gjort ett antal affärer som kanske framförallt var till gagn för ägarna och inte för spararna i bolaget. Och då är det grov trolöshet mot huvudman som är brottsrubriceringen, och åklagaren verkar nu tro att det här finns anledning att titta närmare på åtminstone. Det är ju, sätter ju en del rätt principiella frågor som är jobbiga under lyset den här Allra historien. För att PPM-systemet är ju någonting där alla män svenskar som ska ha pension stoppar in pengar. Och en av liksom grundbultarna i det är ju att det här ska ha seriösa aktörer och att det ska inte komma in skojare och rufflare och tjuvar på den här marknaden. Och där har det ju redan blivit upp att det har inte fungerat tillfredsställande. Falcon Funds-härvan rullades ju upp kort innan Allra sattes under undersökning också. Och i Falcon Funds-härvan är det ju uppenbart att där har man lurat småsparare. Så att uppenbart att det här PPM-systemet har en del betänkliga svagheter, och Allra och Falcon Funds skulle kunna vara tydliga symptom på problemen. Mm. Häktningsförhandling imorgon alltså. Vi kommer ju att följa det såklart också. Vad händer framöver i utredningen, Jens? Alltså det kommer ju vara en ganska omfattande utredning. Såna här saker tar ju tid. Det spänner över flera länder också. Det är inte bara Sverige som är involverat. Det finns Allra i Dubai. Luxemburg, jag minnas, finns med på törn också. Så det är ett antal olika länder som man ska genomföra den här utredningen också. Som alla ekobrottsutredningar så brukar det betyda att det tar ganska lång tid. Och sen ska åklagaren fatta ett beslut om vad, om man väljer att gå vidare med till åtal med det här eller inte. Hur det landar är svårt att veta. Det vi kan säga är ju, det som är uppenbart är ju att Allra har varit dåliga på att ge valuta till sina kunder. Men det är ju inte brottsligt att vara dålig. Då hade ju halva Stureplan suttit bakom lås och bom. Utan det är ju snarare så att det är frågan är om har det här varit så dåligt så att det till och med är brottsligt.